här finns jag, Tage Lander, andligen, och är jag är redo att svara. Marcus, nu har du ditt livschans här. Alla statsministrarna står framför dig. Det är bara att köra. Det är ett underbart drömläge det här. Ja. Du måste ju passa på att fråga dig, herr Erlander, om Hylands hörna. Den här underbara vitsen du drog där. Var det kuppade där på Hyland eller var det någonting som var förplanerat? Marcus, det är dags att avslöja hur det var. Och det var faktiskt inte jag som satt där. Det var Bosse Parnevik. Och det finns ju andra som har drabbats av imitatörer. Olof Palme också. Ja då, till exempel Buckard gjorde mig, men det ska vi prata tyst om. Men vill du, Marcus, ställa en fråga till mig? Så är det okay? Olof Palme, vilken ära! Då måste jag passa på att fråga om mitt favoritland USA. Det var ju Vietnamdemonstrationen den här tiden och du var ju verkligen på hugget. Hur var din relation med USA? Den frågan skulle jag kunna svara på. Men problemet är, Marcus, problemet är Thorbjörn Fälldin som ju ständigt, han tar sån tid på sig. Så jag, det finns inte plats för honom att svara. Marcus, jag hörde mitt namn nämnas. Är det någonting som du undrar över? Ja, men då måste vi passa på här när vi har borgerlighetens hjälte på plats och fråga om kärnkraftsomröstningen. Det var ju ganska kämpigt. Hur gick det egentligen i omröstningen? Jag började svara på den frågan 1980 och jag funderar på att lämna ett svar om några år. Så att jag tycker vi bollar vidare. Jag heter Ola Ullsten. Är det någonting som du undrar över? Folkpartiets enda statsminister, då måste jag passa på att fråga. Jag tror det var 359 dagar du hängde i. Det var ju inte så jättelänge. Hur kändes det egentligen? Jag har pratat med väljarna. Och de tyckte att det kändes på tok för länge. Så att jag fick foten. Jag fick hela folket. Ja, man fick mig, Ingvar Carlsson. Och jag är redo nu, Marcus, och svara på frågor. En av Tages pojkar, Ingvar Carlsson, mannen som förde in Sverige i EU. Ja. Var du nervös inför den här EU-folkomröstningen? Jag var inte nervös innan omröstningen. Men när svaret kom, då uppstod ju problem och då blev jag nervös. Och inte nog med det. Carl Bildt kom ju, det var ju nästa problem. Ja, det var Ingvars version. Är det någonting som du, Marcus, undrar över? Es excellens, då måste jag passa på att fråga, vad tycker du om din efterträdare Margot Wallström? Hur sköter hon sig? Du undrar om jag tycker att hon sköter sig bra. Ja. Låt mig ge ett tydligt svar. Både ja och nej. Tydligt svar var det ju. Ja, det var ett tydligt ja och nej. Så var det. Ja, och nu, Marcus, kanske vi ska gå vidare. Och jag är faktiskt beredd att ge ett svar. Kostnadsfritt. Då måste jag passa på här. HSB är han som bestämmer. Vem av partiledarna kom du bäst överens med? Ja, vem av dem kom överens med bäst av partiledarna? Det var nog faktiskt framförallt mig själv, skulle jag vilja säga. Men inte Fredrik Reinfeldt. Jag hörde mitt namn nämnas. Hade du någon fråga? Reinfeldt, du är ju fortfarande så pass ung och ännu är statsminister i 8 år. Vad har du för framtidsplaner? Något drömjobb kanske? Jag tycker om att städa och har egen firma och hoppas på uppdrag i Sagerska huset. Och få träffa Löfven, det ser jag fram emot. Ja, det sitter jag fram emot. Jag åtminstone kanske få städat. Det känns bra. Var det någonting du undrar över mig? Då måste jag passa på att fråga det här vi talade om förut här med hast om Saudiarabien och Miljöpartiet. De här maskrosorna är inte lätta att tampas med, va? Miljöpartiet fungerar alldeles utmärkt i regeringen. Därför att de har knappt något att säga till om. Så är det. Sanningen. Tack så mycket. Välkommen och sätt dig, Göran och Marcus också.
Ja, Göran, här körde du hela gänget på en gång. Japp. Alltså, att köra en gubbe kan jag förstå kräver sin tid, men att köra alla gubbar i ett svep, finns det något gemensamt som du kan gå på? Ja, när det gäller att kläcka nya röster så kan man ju faktiskt vandra vidare i generationer. Det behöver inte handla om politiker som har samma grundton. Vi är ju faktiskt i VM-tider och ta en sån som Lars Leijonborg. Ja, om jag då vräker på lite grann här, då blir det Mattias Fredriksson som är ute och rapporterar i skidspåret. Ja. Och det är samma röstläge som, Leijonborg. Och ja. Jag kan flinka in också. Alltså, det är alltså han Birger Schlaug som ju lät så här, och han har den här lite väsande rösten, och sen lägger man då på lite göteborgska på det här. Då kommer också Sören Holmberg fram, statsvetare, så då kan hänga ihop gubbarna. Men nu, i valtider, det måste vara orostider för dig, för du riskerar ju att förlora hela ditt persongalleri, och in kommer då ett helt nytt gäng som du ska, precis det som har hänt nu. Ja, och jag, vi var ju inne på att precis Göran Hägglund försvann här, och jag vill ändå slå ett slag för mig, Lars Axson. Därför att väljer KD mig så blir allting roligare. Ja, jag är tråkig, men Gabrielsson kan försöka imitera mig. Marcus, vad tycker du om imitationerna? Är det bra? Kändes det på riktigt? Gick du in i det här? Ja, men det är faktiskt... Jag älskar såna här saker. Jag tycker det är helt otroligt. Jag undrar, har du försökt lura någon gång i telefonen och ringt upp och spelat något politiskt splatt kanske? Ja, jag har lite ställt till med sånt oreda, men jag har ju gjort vissa telefonluringar. Det skulle absolut funka ju. Ja. Hur festligt som helst. Men ställa till regeringskris. När man ser det här persongalleriet på gamla statsministrar, så får man ju känsla att det var större personligheter förr. De var lite märkligare, eller lät sin personlighet spegla igenom på ett annat sätt än idag, eller? Ja, man kan ofta lyfta fram saker hos dem. Jag menar, så att det gäller att hitta det hos personen. Och jag har ju vandrat mig igenom de här liksom, Turbo Lundgren, som till exempel kan tycker som tråkig. Han fungerade som partiledare för Moderaterna som imitationsobjekt, inte som partiledare. Så att det är, jag har ändå lyckats. Det är vissa som man är torsk på som man inte klarar ändå. Mm. Det är liksom är knepiga. Reinfeldt är ju exempel en sån person. Va? Och så nu när då kvinnorna kommer in i politiken allt mer, kvinnlig utrikesminister till exempel, kvinnlig finansminister. Ja. Vad hamnar Göran Gabrielsson då? Ja, det är det där svåra att göra. Kvinnor, vet du. Jag har ju några som jag har gjort. Jag har ju gjort Gudrun Schyman lite grann och jag har nere i EU-parlamentet den här tanten, kärringen Marit Paulsen. Ja. Och jag har gjort några kvinnor. Och hon som fick filmpris, Liv Ullmann, har jag gjort det. Hasse, jag trodde att du och jag skulle ha ett liv tillsammans. Ja, tack så mycket Liv, eller vem jag nu tackar. Ja. Tack Marcus för att ni kom hit.